I den här videon så tänkte jag typ tipsa om tre stycken filmer som jag har sett nyligen, som jag typ har sett om. Och jag kommer rekommendera dem. Och som sagt, det är tre filmer och jag tänker börja med den första nu. Och den första filmen jag tänker jag ska sluta säga typ. Den första filmen jag kommer rekommendera är Klara. Jag tror det är väldigt många hästtjejer har sett filmen Klara förut. Ja, man kanske inte ser så bra här. Men om jag berättar lite så utan att titta så handlar det om en hästfilm. Alltså det är en hästfilm. Om typ en tjej och en tjej som börjar flytta. Och sedan så kom hon till en rätt haskig gård. Och hon blev väldigt surf och hon fick flytta från sina kompisar. Och hon hittar ingen kompisar och hennes pappa och mamma har brytit samman. Eller brytit i, ja, lämna varandra och hon är väldigt ledsen. Och hon har velat börja rida och vill ha häst jättelänge. Och ja, just nu så kommer jag läsa. Förlåt. läsa det som står på baksidan så att jag inte sitter och berättar typ hela. För jag är en sån tjej som brukar typ sitta. Men jag kan läsa på baksidan. En berättelse om det. Om det staplande stegen ur barndomen. Den första pirandeförälskelsen och hästernas förstås. Klara utspelar sig på en liten ort dit Klara flyttar tillsammans med sin mamma efter föräldrarnas skilsmässa. Hon känner sig utstött och har svårt att få kompisar. De flesta tjejerna i Klaras klass rider och för att komma in i gängen måste hon följa med dem till ridskolan. För att inte avslöja att hon är helt nybörjare på häst tvingas Klara ljuga innan hon hunnit bromsa längderna och att hon har anmält sig till en stor ridtävling. Hennes räddning blir Jonte, en pojke i hennes egen ålder, och med hans hjälp tränar hon i hemlighet på den fula hästen Star som ingen vill ha. Men det visar sig att det var den stora stjärnan. Och så står det mycket drömmar om ung kärlek. Ja, den heter Klara med Rebecka Filmholm, om man säger så. Och ja, Rebecka, det är hon som är den personen i filmen, som man ser på bilden. Jag rekommenderar här och jag ger 4,5 stjärnor av 5. Nästa film heter We Both Are So. Den har jag sett med familjen och sen har jag sett en gång själv. Och jag rekommenderar den här väldigt mycket. Det är en engelsk film som är baserad på en riktig story. Och ett riktigt så. Och det handlar om en kille som heter Matt. Som har 2 kids, om man säger så. Hans fru dog för typ nästan när de föddes. Och han har varit ensam och han vill liksom gå vidare i livet. Och då så försöker han leta hus. Och då så kommer de till ett hus som visade sig vara ett zoo. Och då vill ju Matt såklart köpa till zooet. Men hans bror vill verkligen inte det. Så det som typ filmen handlar om kortfattat är att de köper det här huset. Och sedan så, ja, jobbar han där och han har lite konflikter mellan pengar och personal där. Och det är ett zoo som de ska försöka öppna av typ av utrotningshotade djur. Och ja, jag tycker den är bra. Jag ger den 5 stjärnor av 5. Och det är riktigt film. Och direktorn är Jerry Maguire. Ja, jag kan inte. Och som sagt, den är baserad på en true story. Way. Och det ser så. Och jag rekommenderar fullt ut.
sista filmen är en film som heter Elven med fyra tassar. Och det här är baserat på en bok. Och som många vet så har vi en hund som heter Dixie. Och vi kom på det namnet av den här filmen. Så jag kommer läsa lite om hur vad det handlar om. En 10-årig flicka övergiven av sin mor när hon var 3 år gammal flyttade till en liten stad i Florida med sin pappa. Väl där tar hon hand om en lösdrivande hund som löper efter den lokala mataffären där hon hittar den. Med sin söta hund vid sin sida möter hon invånarna i staden och friskar upp ett nästan förlorat förhållande till sin far. Filmen är baserad på bästsäljande boken Because of Winn-Dixie. Så det är typ en bok som heter Winn-Dixie och av det namnet så har vi kommit på att vår hund skulle heta Dixie. För typ, vi typ grät. Den är jättebra. Jag rekommenderar den 4 stjärna. Och där kan ju recensera att Sue kommer först. Eller vi på Sue. Och ja, sedan så kommer Klara tror jag. Och sen riktigt vän med fyra tassar. Så här var alla de 3 filmerna jag rekommenderar. Och jag kanske kommer göra fler videos med rekommendationer. Så jag får verkligen få jättebra höstlov, för jag har det jag fått. Och jättebra Halloween-helg sen. Det är snart typ om 4 dagar, kanske. Men jag får så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hej då!